Hej och välkomna till Klassikerkollen. Och hej Nina Tersman och Kristoffer Möller. Hej. Hej. Hur mår ni och vart sitter ni någonstans? Det är vi tre dramaturger som ska prata om ett drömspel av August Strindberg. Men vart sitter du, Kristoffer? Och hur mår du? Jag sitter i Helsingfors. Jag är dramaturg på Svenska Teatern i Helsingfors. Jag sitter här just nu hemma, för vi distansarbetar ganska mycket på grund av den här situationen med covid. Och det här, jag har arbetat som dramaturg på den här produktionen också tillsammans med Carl Kniv som regisserar den. Hej, välkommen. Så jag mår bra. Kul. Tack. Och Nina, var är du? Jag sitter också hemma hos mig och jobbar hemifrån idag. Men annars så jobbar jag på Riksteatern, på Dramaturgiatet och i olika produktioner. Precis. Och jag sitter också hemma i Göteborg, annars har jag samma position som Nina. Och som ni nämnde så ska vi prata om ett drömspel. Och den hade alltså sin ursprungspremiär på Svenska Teatern, då inte den i Helsingfors utan den som låg i Stockholm, 1907. Och det är ett av Strindbergs vandringsdramer, och som också innehåller här bland drömspelen då. Och där brukar man också nämna till Damaskus. Men som du nämnde, Kristoffer, så gör ju ni den nu med Carl Kniv som koreograf, regissör. Och du har också varit med och bearbetat den versionen som ni gör i samarbete med Riksteatern. Så det är från Svenska Teatern till Svenska Teatern, fast en annan teater. Och det är lite extra kul. Och vi ska återkomma till det lite senare sen, att du ska få berätta lite mer om er produktion som ni gör just nu. Liksom hur ni har jobbat med texten och så. Men jag tänkte först säga att det här ingick också i en volym tillsammans med Kronbruden och Svanevit. Och det här tillhör Strindbergs expressionistiska dramer, brukar man säga. Och handlingen då, kan man säga, den är ju en av liksom de kändaste karaktärerna eller rollerna som finns av Strindberg, och det är Indras dotter, guden Indras dotter. Och det handlar om henne. Hon kallas också för Agnes, eller dottern, i pjäsen. Och hon kommer ner till jorden för att se hur människorna har det. Och hon inser där att det är svårt att vara människa. Och återkommer till, eller åker upp igen till himlen, till sin pappa. Och jag tänkte läsa en liten del av en... Vi brukar ju läsa liksom en liten, ska man säga, en baksidetext. Och här har jag en version, och sen har jag hittat en annan baksidtext som beskriver den här handlingen. Så vi får se om ni håller med här då. Om det här. Men då läser jag så här. Guden Indras dotter kommer ner till jorden för att undersöka hur det är att leva ett människoliv. Det visar sig varken vara enkelt eller smärtfritt. Människornas drömmar krossas oupphörligen. Livets fröjder betalas alltid med dubbel sorg. Och den som gör någon medmänniska gott kan också vara säker att den samtidigt gör någon annan ont. Dotterns slutsats är att det är synd om människorna och att skalden är den som bäst förstår att leva. Hon tar farväl, återvänder med eldens hjälp till himmelen och sin fader. Vad säger ni om det här? Är det en adekvat beskrivning av ett drömspel? Jag kan börja då. Ja, det är väl absolut en adekvat beskrivning av handlingen och vad som händer. Men sen innehåller den ju förstås, för det där, eftersom det där är en kort sammanfattning, så innehåller den ju så väldigt mycket. Dels så kan man ju säga om formen att den har så otroligt många olika scener. Den innehåller en mängd olika karaktärer, och den gestaltar också både poesi, men också, som jag tyckte när jag läste om den nu, vissa scener som är extremt, alltså väldigt, där klasstematik på ett ganska realistiskt sätt skildras. Och sen väldigt symboliska scener, så att det liksom formmässigt så spänner den ju över väldigt mycket. Utöver att den, när den kom, var väldigt ny för sin tid. Att liksom kliva bort från naturalismen som präglade teatern då. Jag kan läsa några av karaktärerna som finns. Och det är dottern då, som jag nämnde. Glasmästaren, officeren, fadern, modern, portvakterskan, affischören, sångerskan, koristen, sufflören, polisen, advokaten, Kristin, diktaren,
karantänmästaren och så vidare och så vidare. Så det finns ju en lång rad här. Vad säger du om genren och håller du med om den här beskrivningen, Kristoffer? Vad tänker du? Jag håller med om beskrivningen. Det är en adekvat förkortning av och sammanfattning av vad det handlar om. Den kanske låter mer pessimistisk än vad pjäsen är, med att allt är så dystert. Och det finns visserligen en viss pessimism i Strindberg och i den här pjäsen. Det finns också en massa öppningar åt olika håll och frågor. Och den är absolut inte fördömande av mänskligheten, trots att den pekar på så många smärtpunkter. Och jag tycker det var jättebra sagt det här med att den går in i realismen, som du, Nina, sa. Att för att där finns plötsligt i allt det här drömska, finns det enormt realistiska scener som skulle kunna, med att man bara ändrar vissa saker, så skulle det kunna vara utspela sig idag. Till exempel scener mellan advokaten och dottern när de har gift sig. Så den har otroligt, den är otroligt samtidigt som mycket liksom tematik som är evig, så känns den också som om den skulle kunna vara skriven igår. Att man måste vara som en ängel för att vara gift, säger hon bland annat. Liksom, man måste vara så pass god. Det är säkert många som kan känna igen sig. Ja, men precis. Och de hoppas på ett barn. Förlåt. Vad säger du? Ja, och de hoppas på att barnet ska komma och rädda förhållandet när det blir svårt. Sådana klassiska saker som alltid fortfarande är aktuella. Precis. Och ni var inne, som det här är ett vandringsdrama, så dottern rör sig mellan massa olika rum. Det finns väldigt olika scener. Hon är på Medelhavet, hon är utanför en teater, hon är i Fingals grotta och så vidare. Så man kallar det väl vandringsdrama, att huvudpersonen liksom lär sig olika saker eller mer om olika saker på olika ställen som hon bär med sig då liksom. Och så pratar man också om den här drömlogiken. Vad kan vi säga om det? Vad betyder en dröm, ett drömspel, en drömlogik? Men jag tänker just det som jag var inne på lite förut. Förlåt, ville du säga, Kristoffer, eller ska jag fortsätta? Nej, svara. Ja, jag kör på. Symbolismen som föregick, liksom, eller som hade precis börjat komma på teatern när Strindberg skrev ett drömspel, det var det här med att man skulle frigöra dramatext och texten från realismen. Och de vill ju också gestalta drömmen. Och jag tänker att Strindberg vill ju liksom påstå att livet på ett sätt liknar en dröm. Och därför så skriver han i formen av en nattlig dröm. Inte en dagdröm, utan en nattlig dröm. Där liksom, som ni vet som det är när man drömmer. När saker och ting skenbart är liksom ologiskt, men har en slags logik när man drömmer det. Så tänker jag. Att imitera drömmens verklighet, om man vill. Vill du fylla i, Kristoffer? Ja, jag kan till exempel nämna att teatervetare Martin Esslin har skrivit sin bok om den absurda teatern, att om Strindbergs drama, som ju inte hör till den absurda teatern, men att Strindberg skrev in det snarast i en realistisk och naturalistisk stil. Och att man har tänkt att drömspel är ett stort avbrott i det här. Medan Esslin menar att det egentligen är en fortsättning på det här. Att han behöver gå, för att verkligen beskriva realistiskt människans inre, så behöver han gå via den här drömmen och se inifrån på verkligheten, istället för att se det ytligt utifrån. Och så här känner man faktiskt när man läser det också, att det är drömmar som... En dröm som fortsätter och du här hela tiden kommer till olika platser utan att de här personerna egentligen upplever att det är något konstigt med det. Att de till exempel är utanför en teater och så plötsligt i en grotta utanför Skottland. Och det här känns helt naturligt för de här personerna. Och även om de här förändringarna är enormt stora. Och också att personer finns och finns inte. Här, jag har ett litet exempel här. Ett utbyte mellan officeren, som är en av de centrala personerna, och hans mor.
Och modern har varit död i 10 år, men han talar ännu med henne. Och sen talar han med henne, han säger åt henne officeren att tänk att det skåpet kan stå kvar där efter 20 år. Vi har ju flyttat så många gånger och min mor dog för 10 år sedan. Och modern som är död för 10 år sedan svarar, ja vad gör det? Du ska då fråga om allting och därigenom fördärvar du livets bästa för dig. Så hon med en axelryckning tar hon på det här att hon har varit död i 10 år. Och det här är den här drömlogiken enligt vilken verkligheten på ett sätt, verklighetens lagare upphör. Men man förstår ändå hela tiden vad som händer. Den repliken som du säger, den tycker jag också så här, vad ska jag säga, symptomatisk för pjäsen, att nästan varje replik är en replik som man skulle kunna kretsa kring eller liksom betona eller tänka på. Liksom som, den är otroligt matad pjäs på olika sätt. Men när den togs emot, när den kom då första gången 1907 i Stockholm, så fick den väldigt dåliga recensioner, eller de flesta var väldigt dåliga. Nina, jag vet att du har hittat någon där och liksom, vad sa man, vad tyckte man i Stockholm? Ja, jag tror det var en recensent bara som var positiv. De andra var ganska genomgående negativa. Och det fanns en recensent som hette Fallström bland annat som skrev något sånt här, Strindbergs drömspel tillhör litteraturen men inte teatern. Den kunde få stå kvar på bokhyllan och inte förvandlas till något scenexemplar. Drömmens spöklika konturlösa liv passar icke teatern. Och några gjorde sig liksom lite lustiga över att det här skulle vara overkligt som en dröm och vara stiliserat. Men då borde ju också skådespelarna varit stiliserade. Och så avslutade den här Fallström med brr, utropstecken. För det skulle man tyckt vara så förfärligt. Men jag tror att det var också lite misslyckat faktiskt. För att Strindberg själv försökte ju få till att han ville ju ha projektioner. Han hade sett Meterlink som hade varit liksom väldigt snygga projektioner. De hade varit på gästspel i Stockholm. Och han tillsammans med en regissör reste ner. Regissören reste ner till Europa för att hitta någon sån här projektionsapparat. Men det fungerade inte, så det blev väldigt dunkelt på scenen. Och Strindberg ville att man skulle använda någon slags kritljus då för att lysa upp. Men det fungerade inte heller, för det hade man vanligtvis använt för spöken, bland annat vålnaden i Hamlet. Så det tyckte regissören inte skulle fungera så bra. Så att, och det var något som kritikerna också tog fasta på, att det var väldigt mörkt. Det var väldigt dunkelt. Utöver att de inte gillade liksom texten, så var det också svårt att se vad som försiggick. Mm. Och det kan, alltså, här, liksom, om man gör den idag, det här stora svenska teatern hade, vad jag förstår, Sveriges första vridscen i alla fall. Och jag trodde alltid att Lorensbergsteatern hade den. Men just också, det är väldigt avancerad teknik. Det är som så här tablåer. Att han kanske var lite före tekniken, helt enkelt. Liksom, även om det fanns vridscen och sådär. Och att man inte såg. Ja, jag tror det. Han ville ju försöka sätta upp den på Lilla Intima Teatern vid Norra Bantorget allra först. Men där så sa hans kompanjon där, August Falk, sa ifrån att nej, det är för litet. Det här kräver mycket, mycket mer av en scenografi. Just det. Scenografin har ju en väldigt viktig roll, i alla fall om man går enligt liksom hur det står. Men Harry Bosse, som den skrevs för, som Indras dotter, hon fick i alla fall fina recensioner. Och Kristoffer, kan inte du berätta lite om liksom, den här relationen? De hade ju en äktenskaplig kris, de var gifta. Och han skrev den under, liksom, de hade ett avbrott i sitt förhållande, men vad vet du mer där, eller vad kan du berätta? Ja, Harriet Botze var ju en av sin tids största skådespelare då, i början av 1900-talet. Hon var ursprungligen född i Norge och kom tidigt till Stockholm. Hon hade sin debut på Dramaten 1899, och ett år efter det träffade hon Strindberg, och han blev åtminstone blixtkär i henne, och det verkar som om hon kanske också blev det i honom, trots att de hade nästan 30 års åldersskillnad. Och de gifte sig ganska fort, och det blev mycket stormigt genast mellan dem. Men han skrev då flera pjäser åt henne och flera roller åt henne, bland annat Indras dotter, som hon också sedan kom att spela på premiären uruppförande några år senare. Faktiskt efter att de hade skilt sig, men de fortsatte sin relation efter att de skilde sig. De var gifta bara några år.
och de fick en dotter tillsammans. Men till exempel Indras dotter är rollen i, som också heter Agnes i pjäsen, är mycket inspirerad av Harriet Bosse. Mm. Och henne, och kanske just det att det blev Indras dotter och ett österländskt tema till det kan ha att göra med att det var just Harriet Bosse, för hon lär ha haft ett mörkt utseende och många associerar henne med det österländska. Hon fick också spela mycket sådana roller. Mm. Och det här, han skriver om det också någonstans, att hur hon har inspirerat honom just till att föra det ditåt. Och hon kom ju att leva ganska länge sedan, hon dog 1961. Och mot slutet av sin karriär så spelade hon inte mera. Men att hon spelade massa roller på Dramaten och gjorde också filmroller och var i tidiga svenska filmer av Viktor Sjöström och andra. Ja. Stort skådespelerska. Ja. Och du nämnde ju det här österländska, för Strindberg var väldigt intresserad av religion, och det finns i Ett drömstel så finns ju massa olika referenser, både kristendom och mer hinduism och så. Vad tänker ni om det liksom? Och buddhism. Jag tror att han var väldigt inspirerad av just buddhismen när han skrev Ett drömspel. Men även av, alltså Indras dotter, det är ju en hinduisk gud. Så att han var väldigt inspirerad av båda. Ja, Indra är en hinduisk gud som är kanske motsvarighet i nordiska gudasagor, ungefär Thor, en sån här krigisk och åskans gud och stormens gud. Och vad jag förstod när jag läste om det här, så i vedisk mytologi så har Indra ingen dotter, men att vår religion, kristendomen, så finns det en son. Och så han skapar då en sån här kristusliknande figur som är den här dottern då till guden Indra, istället för att komma ner till jorden och se hur människorna har det. Och det här kristna syns också i hennes namn, alltså Agnes, kopplat till det kristna Agnus, som betyder lam, alltså Guds lam, som ett namn för Kristus. Så det religiösa finns med väldigt, väldigt mycket. Och det österländska var ju väldigt populärt under 1800-talet. Det fanns i Stockholm en enorm sån här orientalistkongress i slutet på 1890-talet. Och det kom massa människor från en massa länder, väldigt exotiska länder, och också en massa då vetenskapsmän, och hade föredrag om, från Amerika och från andra länder i Europa, hade föredrag om Österlandet och österländska religioner och så här. Så det var en jättestor grej. Och på Stockholmsutställningen 1897 så fanns det en österländsk paviljong. Och Strindberg hade läst mycket tyska författare. Jo, han var jättebildad. Och i Tyskland hade det här österländska buddhismen och hinduismen varit mycket stor inom filosofi och konst redan länge. Till exempel Schopenhauer var en stor tänkare som Strindberg kände mycket väl till, och säkert därifrån har tagit intryck också för det här. Och Richard Wagner hade tänkt skriva en opera om buddhismen, men han dö innan han gjorde det. Så det var, hela det här österländska var jättepopp i slutet av 1800-talet. Och det finns ju, som du nämnde också, med till kristendomen, det finns ju någon scen kring nästan en korsfästelse här också, liksom pandang till att de vet inte vad de gör, eller liksom människorna vet inte, de är lite för dumma för sig själva, liksom, förstår inte vad de gör, eller hur, där vi är mot slutet. Men vad har ni... Säg, förlåt. Säg du. Ja, nej, men alltså det finns liksom speglingar hela tiden. Det är så otroligt matat med olika referenser, både framåt och bakåt, eller ja, på olika sätt. Då. Men har ni några favoritscener? Den har ju väldigt tydliga olika scener. Så här, vad är era favoriter? Har ni några favoriter? Nina? Ja, jag tycker ju väldigt mycket om den här scenen när officeren hamnar på skolbänken. När han plötsligt som
vuxen och liksom etablerad yrkesperson tvingas sätta sig i skolbänken och svara på vad blir 2 + 2. Och han kan inte svaret och han blir väldigt förvirrad och olycklig över att han inte kan sådana grundläggande kunskaper. Och jag tycker särskilt mycket om den scenen också för att den finns i en pandang till den finns i Smultronstället av Ingmar Bergman som är en av mina favoritfilmer. Där ni vet professor Isak Borg som är på väg ner till Lund för att bli jubeldoktor tror jag det kallas. Under resan som också är ganska mycket drömspel på ett sätt. Där sitter han plötsligt åt han också på skolbänken, en väldigt liten skolbänk och måste svara på en fråga om vad är en läkares främsta plikt. Och han bara kommer inte på, han kan inte svaret och blir väldigt olyckligt som då ska vara. Svaret är väl att man ska förlåta, tror jag, om jag minns rätt. Men jag tycker, Bergman var ju väldigt inspirerad av Strindberg och det där är ju, ser man ju väldigt tydlig liksom, korrespondens mellan de scenerna. Tycker om de båda två, både ett drömspel och Smultronstället. Kristoffer, har du någon favoritscen? Jag har många, jag tycker att den är fullspäckad med fantastiska scener, men om jag ska välja en favoritscen så är det kanske den långa, långa scenen i början av pjäsen, inte helt i början, men efter att det har ett par scener så är det en lång scen som utspelar sig utanför en teater där det är en massa figurer som rör sig och man blir bekant med en av huvudpersonerna, officeren, och hans förälskelse i en av skådespelarna på teatern, Victoria. Och där finns också en portvaktaska som håller på att syr ett kärntäcke där hon samlar in alla människors sorger som sen Agnes-dottern kommer att ta över och vilja bära på. Och där finns en affischör som är så glad över att han har en sänkhov. Senare är han så besviken för att den här sänkhoven inte var riktigt som han hade önskat sig. Och sen inleds där också det här drömtänkande med att tiden kan passera på ett spännande sätt bara genom att blinka med ljusen. Det här är någonting av den här tekniken som säkert kanske inte lyckades på den här premiären, men att det går år med det att man bara blinkar med lamporna och officeren undrar att vad är det som händer. Och så emellanåt går han ut och kommer tillbaka och har blivit äldre på en kort sekund och alltid i den här samma tiden som utspelar sig. Och sen i fortsatta scener, fast han har blivit en gammal man i den här scenen, så är han sen igen ung i kommande scener. Så hela den här första långa scenen utanför teatern är ett slags minidrama i sig själv. Jag tycker att det är otroligt fascinerande, så kanske det är min favoritscen. Det är jättemånga minidramer, eller hur? Ja. Jag menar, det finns många saker man skulle kunna lyfta ut och göra en egen pjäs av. Till exempel den här som jag hela tiden återkommer när vi har pratat om de här kolbärarna i Italien och den liksom diskussionen mellan hur Agnes blir alldeles förtvivlad. Varför har de så olika villkor? Varför kan inte de få bada i havet medan de här människorna, de här rika på pensionatet som också får så mycket mat, de får bada i havet. Men varför får de här som arbetar så hårt, varför får de inte göra det? Och då var det som han sätter, det är arbetarklass, det är en klassfråga liksom. Men den är så tydlig, den är så enkel, den är bara, tror jag, en och en halv sida, men den är väldigt skarp och det är på sig att visa en egen pjäs eller ett embryo till. Den med kolbärarna tänker jag på en annan föreställning som vi gör på Riksteatern just nu som heter Laika av Celestini, Ascanio Celestini, säger jag rätt, hoppas jag säger rätt här nu för jag jobbar med den så jag borde säga rätt, men den finns liksom och den är ju skriven nu. Sen är det exakt kring olika arbetarperspektiv. Men min favoritscen är också den som du har nämnde, Kristoffer, även om det finns så otroligt många. Och sen har vi den här klassiska också med de olika vetenskaperna som diskuterar med varandra. Teologen och filosofen och juristen och läkaren. Naturvetenskapen. Naturvetenskapen tror jag. Ja. Naturvetenskapen, ja. Så fyra olika perspektiv i alla fall som liksom diskuterar och vänder och vrider på. Den är ju också en klassisk scen liksom, som många kan relatera till och minns. Och så där. Men Nina, du nämnde ju Bergman och han har gjort ett drömspel flera gånger. Mm. Och jag tror tre eller fyra. En gång i Tyskland också. Mm. Men
Kan vi nämna några såna här, vad ska man säga, uppsättningar av drömspel? Han har gjorts jättemånga gånger, men som har liksom varit viktiga. Ja, först och främst ska vi säga då, eftersom inte det lyckades där 1907 med förlösa ett drömspel, så brukar man säga att det var i Tyskland som man liksom förstod att tolka ett drömspel. Och Max Reinhardt är en regissör som man brukar prata om. Och sen så blev det ett otal. Jag minns inte exakt när första var, 1912 tror jag, men det blev en oändlig massa uppsättningar, och det gick nästan som en Strindbergsfeber genom Tyskland. Men de lyckades också med sin... De hade ju vridscener, de hade en helt annan möjlighet till liksom projektioner och skapa expressionistiska liksom, scenografier. Men sen kom en som man brukar ofta prata om i Sverige, det är ju 1935 på Dramaten. Olof Molander, en väldigt känd svensk regissör. Det är sånt där riktigt... tung föreställning som väldigt många regissörer sedan har relaterat till. Och han på något sätt, han gjorde det motsatta mot att den går den expressionistiska vägen. Han tolkade liksom hela dramat utifrån Strindbergs biografi. Och sen hade han dels projektioner i bakgrunden som jag tror Isaac Grünewald hade liksom målat väldigt suggestiva. Men sen själva scenografin var ganska realistisk. Så det var en helt annan tolkning som var utifrån biografin. Så diktaren hade en mask, alltså, som såg ut ganska mycket som Strindberg. Och jag vet att Bergman såg den här som student eller gymnasist och liksom var helt överväldigad och kände att det här liksom, det var ingen idé att fortsätta med teater efter att ha sett det här, utan gick en deprimerad promenad ut på Djurgården och kände att nu går det inte för mig det här, efter att ha sett det här storverket. Och så han pratade ofta om att han stod i skuld till Molander sen. Men så vet jag att 1970 satte han upp den på Dramaten, och gick han åt en helt annat håll för att kanske förhålla sig också till och gå bort ifrån det här Molanderska, där han liksom skalade av scenen väldigt mycket. Det var en ganska ren scen, det var lilla scenen på Dramaten. Det var ett bord och det var någon stol, och där satt diktaren med, tror jag, ryggen mot publiken när föreställningen började. Och sen var det lite där som sen kom blev lite signum för Bergman mot slutet, att det var en massa stolar, och så kom skådespelarna in och satte sig. Så rollerna kom in en efter en och satte sig liksom upp mot fonden. Där fanns, tror jag, någon slags eldslåga som var målad, har jag för mig. Och sen så var det som att allting... Så att då var det inte som att drömmaren drömde, drömmaren var med. Vi var med i diktarens dröm, var publiken med. Och också att man spelade ganska... När rena scenen, man spelade ut mot publiken, så var publiken också var integrerad i drömmen. Man såg, ni vet, strålkastarna. Det var liksom bort med allt som det suggestiva, att man skulle på något sätt gestalta en dröm, utan vi var i drömmen. På något sätt att vi var i samma rum, allting hände där och då på något sätt. Och Kristoffer, nu har ju du jobbat med att bearbeta den för Svenska Teatern och Riksteatern i samarbete med Carl Knief. Vad har ni liksom tagit fasta på i er bearbetning och i arbetet, så hur har ni jobbat? Vi har jobbat med det på det sättet att Carl, som är koreograf och dansare i grunden, så han utgår från det visuella och det fysiska rörelsen. Så när han kom till mig och sa att han vill göra det här och att det här ska göras, så var jag först förskräckt att hur ska han kunna med sitt dansspråk göra den här enorma texten med alla de här enorma poetiska och lyriska partierna. Och sen påbörjade vi ett arbete som har för det mesta handlar om det att vi förkorta. Och sen ett var till förkorta. Vi har tagit bort 2/3 av texten, men vi beslöt från början att vi vill ha med alla teman och alla scener. Så vi har inte egentligen tagit bort några som helst scener, och vi har bibehållit åtminstone alla viktiga teman, tycker vi. Vi har tagit bort karaktärer och slagit ihop vissa karaktärer och tagit bort repliker, och framförallt har vi tagit bort väldigt mycket av det här som är också väldigt svårt att göra sceniskt. Och jag kan lite förstå den här första recensionen på urpremiären,
att den är nog inte lätt att sätta upp rakt av med hela texten, med alla de här lyriska partierna som är jättefina, men väldigt svåra att översätta till scenens språk. Men Karl hade förvandlat det till dans, så mycket av det som är till exempel Indras dotters långa lyriska texter på slutet som är jättefina och viktiga, så är borta, men det är dans istället. Och på många andra ställen så är det fysiska uttrycket ersätter en hel del av det poesin i språket. Det här är det sättet vi har jobbat. Vi har jobbat kring det att han har hela tiden haft en vision av att han vill att det ser ut på scenen, och så har vi skalat bort text med tanke att vad kan vi berätta, vad berättas fysiskt, vad berättas i ljudvärlden, vad berättas i annat. För att man kan inte ha både hans dans, rörelsespråk och Strindbergs all text. Det blir så torta på torta och det skulle bli oändligt långt. Så att det sätt vi har arbetat på det. Alltså jag ser så mycket fram emot att se den här. För att det känns ändå som en utmaning just att förkorta, förtäta den här. Men avslutningsvis, vad är det som gör ett drömspel till en klassiker, skulle ni säga? Ska jag börja? Kör du. Det är väl det här som vi redan har varit inne på lite grann. Att det är tematiken. För det första finns det många tematiker, men den är väldigt tidlös. Det här vi har pratat om, att den skulle kunna vara skriven idag. Det handlar så väldigt till syvende och sist om människans villkor på något sätt. Och också att det är både poesi och det här realistiska. Den är suggestiv och samtidigt förbryllande. Och så har vi också relationstematik i den. Och jag tror att det är lockande just att den är, att den har den här på, att den liksom, man kan göra den på så många olika sätt. Vi ser att folk har tagit, regissörer har tagit sig an det på en oändlig massa olika sätt och försökt närma sig det här drömlika. Och så är det ju med klassiker, att man kan göra det på olika sätt och man har den här tematiken som känns tidlös på något sätt, men ändå samtidigt intressant hela tiden. Säger du, Kristoffer? Jag tror att det mesta blev sagt redan, att jag tycker samma sak. Och sen är just det här med att det finns så många olika teman i den, att varje tid är olika, att ibland är det sociala förhållanden som är viktiga, och det som man ska tala om på scenen, och då kan man lyfta fram kolbärarna och vissa andra saker där, och i andra tider är det kanske då mera fokus på det personliga och det här mera realistiska, kanske äktenskapstematiken, och någon annan tid är det mera, hade varit mera populärt med existentiella eller religiösa teman. Så att varje tid kan hitta varje olika tid med olika modeinriktningar eller tankar inom vad som är viktigt att berätta, kan hitta sina teman där att lyfta fram. Och det här tror jag att gör det till en klassiker. Det är så öppet för tolkningar, du kan välja vilken ingång du har. Och sen naturligtvis också det att den är upplyft till den status av en klassiker, eftersom den är först att göra det här, den här slags drömtematik. Den öppnar en helt ny väg. Så att när man går tillbaka och tänker på att var börja ett visst sätt att göra saker, så hamnar man i den här pjäsen. Och så är det många som intresserar sig för att läsa den och göra den. Så här tror jag. Fint. Det blir avslutningen. Tack för det här klassikerkollsamtalet. Ha en fortsatt fin dag. Tack. Tack själv. Hej.